Vad sker nu? Du flöv. Jag måste hoppa ut och få fire. Ja. Aha. Mysteriöst. Let's go. Har du fel om du triller den tillbaka? Okej. Tack. Sekvensa, där vi har varit inte alls, ska du förklara vad vi gjort för den då? Nu... Katt. Åh, oh, du är stjärna, det är vloggen så här. Ja? Nu har vi varit och hämtat mat från Kolonial. Ja. Som är ett genialt leveringskoncept på mat. Varför filmar du mig? Det är du som pratar. Du är också med. Ja, ja då är jag med. Så... Helt med. Och så är det sånt att du kan enten välja att hämta varan på ett sånt pick-up point eller så kan du få det hemkört till huset ditt. Och sedan vi hade 99 kronor till godo från förra levering så valde jag bara att bruka det på mat istället för levering. Så då har vi köpt ja, mat för cirka en vecka. Mm. Och det är ganska deilig att bara hämta på en fredag och så köra hem. Det är väldigt väldigt deilig faktiskt. Bara plocka ut ifrån vara från interwebs. Och så bara ska vi prova att inte krascha och sånt. Så blir det här så fint. Så har man spart massa tid så en ukes handling gjorde vi på hur många sekunder? Det tar ju lite tid att beställa då. Så inkluderat den tid du brukar på nät. Och den tid du brukar på att hämta så kanske du har brukt en halvtimme då. Okej. Okay. För det tar ju lite tid att planlägga middagen då. Medan du sitter och handlar. Jo. Men jag tänkte vad du har spart. Kan vi ha spart nu i förhållande till hvis vi skulle hända det på butiken? Ja, sån ja. Kanske spart en tre kvarter. Ja, ja, jag vill säga det. Ja, för det är värtfullt som på fredag hvis vi ska handla där på Rema här så är det stappfullt med folk och du står i kö ja, i kassa där och styr. Men en ting jag tänkt på i förhållande till den här, vad du syns i förhållande till det med såna impulsköp? Är det mindre impulsköp nu än hvis du får en butiken eller är det mer? Mindre. Mindre. Men så ska jag innrømme att jag köpte lite godteri den här gången då. Ja. Så att jag la in att vi skulle ha lite till helga. Ja, ikke sant? Men ja, det blir nok lite mindre för nu underlot jag att köpa choklad. Jag älskar choklad. Så då blev det popcorn och salte skruvar till ungarna och bacon snacks tror jag då. Så det blev dagens godterihandling istället för choklad. För jag ser för mig att på något en ting är att du har en butik där när du står i kö så är det som att ta en till choklad liksom. Och så har du ju också när du tror att det är på nät, du har beställt så sån, ja, du har beställt den här varan, kanske du liker den också. Det är väldigt tydligt att jag har varit på nät så jag vet inte hur det fungerar, men jag ser för mig att sånt som nätshopping fungerar att kanske det kan vara enklare och få det fysiskt. Nej, Kolonial pressar på det vara. Du kan välja favoritvara, du kan välja att laga handellista som är standard. Så att du bara trycker köp den här listan här, färdig. Mm. Eller köp den här på nytt hvis du har handlat en vecka och så bara kan du beställa akkurat det samma nästa vecka. Så hvis vi hade en god vecka så kan vi ja. Köpa det samma igen där. Ja. Ja, väldigt bra. Nice. Så för mig som älskar planlägga så är det väldigt fint att bruka Kolonial. Mm. Men det kostar ju gärna lite mer. Jag husker inte om det var 1-2 kronor mer per vara. Ja. Det är ja. Lite forskjellig pris. Men igen, så syns jag att det är värt det. Ja, allt stress som följer med. Och, ja. Tid är pengar, vet du? Yes. Time after time after time I'm wondering who is she? Tell me I'm gonna tell you right now.
Nei, vi begynner med å bli klar for Disney on Ice. Og det her da en liten sånn... Vi sier at det en del av belønningen, det jo egentlig ikke det vi har planlagt det her lenge. Og det blir veldig, veldig koselig, for vi skal ha med oss ganske mange som skal bli med. Så fikk vi jo fort 10 stykker som skal fære. Så ofte har jeg ventet på de andre. Og skal gi de billetter mens de andre går inn. Dette gleder vi oss veldig til. Jeg tror det kan bli kjempe, kjempe artig. Så de er jo super duper fans, selvsagt. Og kan alle sangene og sånne ting. Men det har ikke vært så mye frost de siste, faktisk. Men Disney on Ice med frost, det i hvert fall. Jeg tror det kommer til å bli veldig, veldig artig. Så jeg tror egentlig gleder seg i hvert fall veldig. Hva vi har gjort, Olivia? Ja. Hva har vi gjort? Vi skal flytte hus. Helt der oppe i barnehagen. Men hva er det vi skal gjøre nå? Vi var klar når vi var liten. Jaha. Hvem som skal få de klærne? De som trenger den. Ja. Barn som trenger den. Så da har vi med oss en hel høg med ting. Så har vi laget oss en liten sånn hengerløsning, for det kommer jo litt grønn snø. Pappa, ta den med. Ja, jeg skal ta den med. Kan du bære meg opp da? Sånn, klarer du å kaste den opp i deg? 1, 2, 3. Vet du hva vi gjør? Se her. Sånn, stopp den. Sånn, da har vi kastet et par oppi. Det ble 5 poser, tror jeg. 5 poser med klær. Ikke... Så her er det altså en gammel mormors koffert som vi har fastet med snipsene her. Sånn at jeg hadde muligheten til å faktisk dreke begge to. Men det var jo bare en millimeter med snø som kom. Men det er nok at vi får skritt litt over grusen. Litt i den. I hvert fall. Damn, ok. Språkbruk. Hva faen er det dere gjør? Men jeg tror vi avslutter dagens vlog herifra. Det er søndag, resten av dagen kommer til å være avslapping med både håndball og CS-finaler. Det er både CS-finaler. CS-finaler, yay! Ja.
Så jeg ble sett og skrikket litt igjen i sofaen og sånne ting. Men tusen takk for at du så på oss. Så håper at vi ses neste uke. Si ha det bra da. Si ha det. Ha det.